Äntligen vill vi bara i samma lokal som de med hälsan. Det är fan mat. Alltså grejen är att jag hade lite ont i min menisk alltså. Men så såg vi Ronny och det gick fan över alltså. Ja men alltså grejen, det är en sak som jag undrar om då. Varför liksom de lämnar Bayern för landslaget så här plötsligt? För han spelar i båda. Va? Ja. Nej men det, vadå? Det, vad kan man det? Då hade väl Hamrén tagit ut hela Bayern som landslag direkt. Det där måste jag kolla. Jag googlar det. Kolla det, alltså. Jag slår. Hallå grabbar. Bayern. Tjena. Hej. Det är Ronny. Tjena. Jag skulle ha haft ett autografblock. Ja, men det är lugnt. Jag är inte här. Ni kan väl skriva till Ronny i det. Vadå ska vi skriva till dig? Ja, om ni har tid. Jag brukar titta på ert program. Så jag älskar er alltså. Ja, kollar du på tjena. Oss? Pelle, hur är det? Pelle! Oh. Sorry Ronny, jag måste dra. Pelle mår inget bra. Han har druckit för lite. Får du ge honom bira? Okej. Fan, jag älskar de grabbarna. Står du kvar där? Ska vi bara få en lite bira? Så vi ska ta...